Tja, välkommen tillbaka till Mafia 3. Idag hänger vi här och jag bara kollade, jag öppnar starten in och första mötet av den här galna kartan. På riktigt, hur stort är det här spelet? Kolla hur stort det är, det är så här flygfält här uppe. Vi har så här stad här, vi har stad överallt. Vi har någon så här cool så här bayou här nere. Bayou måste vara sån här Florida miljö liksom. Med så här alligatorer överallt och man bara, ja den väntar runt vad vi hör. Alltså det ser så jäkla nice ut där. Jag är fett taggad. Du ska nu. Vi har 286 314 kronor någonting på oss, dollar alltså. Och vi ska ta dem till hitåt, vi ska följa vakten. De här trevliga vakten som har verkligen gillat så jäkla mycket. Och nice. Ja, okej, vi hade en pickadoll innan men... kör man. Vi bara laggar honom en säck i huvudet alltså. Jag höjde volymen också lite sen förra avsnittet, så lite högre, nice. Jag ska bara kolla på den röda pricken på kartan. Jesus Christ, alltså. Fuck you. Åh, kolla guldet. Jesus, och det är bara så skyddat av en sån här liten galle liksom. Han bara galet, alltså på riktigt helt galet. Okej, kan man springa? Eller är vi så här klassiken så grummar med pengar på oss? Alltså på riktigt, vi går så långsamt. Åh, det här känns så fel. Det här känns så tråkigt. Hello. Här har vi vår lilla vän, ugnen. Alltid lika trevligt. Åh, ja, ska vi? Får vi äntligen? Man är taggad. Hello, mannen! Hej då, mannen. Jesus. Vad kan vi plocka upp hans vapen eller någonting? Ja, vi kan plocka upp honom. Hallå, här är vår nya kompis. Direkt leverans till Jimmy. Kan man slänga det? Oh, okej, det hade kunnat funka. Okej, nice. Kan vi typ ta pengarna? Ja, man vill liksom. Ifall vi chillar riktigt noga, då kan jag nog plocka den snubben. Alltså, kan vi bara ta en sekund att inse att vi är inne bland guldet? Okej, vänta. Kan vi tänka honom? Ska vi låta honom prata färdigt då? Annars kommer han bli misstänksam, alltså. Alltså, kolla. I så nära... Ah, det är en annan som pratar. Då sänker vi den här hållet. Jag trodde vi behövde honom, det behövde vi verkligen inte. Okej. Okay. If it brings up that fucking lease again, nej. I'll use it to wipe my ass and make him eat it. Not only that. Okej. Ah, mannen, det där borde det sista alltså. Jäven. Vi fick honom. Kan vi ta Krasnikov? Säger jag inte chockad eller någonting. Jag bara Krasnikov. Allt där i världen är Krasnikov. Okej. LT och RT för att panga noobs. Alltså, men jag undrar vad som är i valvet. Ifall de har guld utanför, vad är det för något de har innanför liksom? Det är frågan. Alltså, det är så jäkla obekvämt när man står där på... Stackars Clinton. Well, I'll be damned. All right, go for it, Godzilla. Jesus, vilken dörr. Holy fucking shit. Jesus Christ. Nice. Go.
Ja, Gott, stressen zu machen. Shit, I didn't notice this cage was on a different system. Alright, we're gonna hold off the guards until Danny's done drilling. Hey, you gonna pull this off? Alltså det här snubben kommer då mamba kännare på sig. Jesus Christ, alltså det är vissa grejer om en bankman och sen liksom börja panga vakter i där. Vill du verkligen skjuta dem alltså? Ja, det verkar så. Åh, stackaren! Det är 18 skott kvar, det här känns ju lagom bra. Alltså det är skitsvårt att skjuta. Det är fett kul att skjuta, men skitsvårt. Åh, åh jäklar, det är stormtroopers! Det är superskott. Hur byter man vapen? Okej, vi har inga andra vapen. Man bara... Men... Vad gör man då? Vi har inga andra vapen. Vi har inga granater. Har vi typ en pistol här? Nej. Så vad gör vi då? Jag känner att det här kunde gått bättre liksom. Fråga, kan vi få ta ditt vapen? Nej, okej, mina vänner. Han sa Godzilla innan. Vi är Godzilla. Vi springer fram. Åh, jäklar. Ta dem. Ja, klappa dem. Okej, ta vapen. Fick vi den. Alfredsson. Vi fick en Alfredsson. Okej, LB quick swap. Okej, vi har skott nu. Kan vi gömma oss? Åh, jäklar. Åh, vad blodigt. Shit. Okej, det är bensinubbe va? Alltså, vi mår inte jättebra kan jag inte säga. Jag satte dem. Aim assist. Okej, vi aim assist, nice. Vi lever. På något sätt. Alltså, på riktigt. Tar vi den eller swappade vi? Ja, vi swappade, men du tar tillbaka det. Jag vet inte hur vi lever. Men det gör vi. Och det är vi glada för. Och vi plockar upp lite ammo, 15 skott. Hade något mer att plocka upp. Det var någon snubbe till det där, men vi får ta och nöja oss. Jesus Christ. Hoppas vi ska plocka lite pengar någonting. Jesus. Kan inte hjälpa till, eller? Jo. Känns som, oh my god, vad hänt med honom? Hur ser han ut? Han ser ut som en zombie. Expose the lock, move the mouse. Okej. Wow, det är ju värsta grejen här. Vad ser vi? Här, vi kör då. Nej, fick vi den! Vi fick den! Jäklar, det där var tajt. Det där var ju svårt. Sen klurar jag fattigt vad vi gjorde för någonting. Vi på något sätt lyckades vi i alla fall. Oh my god, ja tack. Typ yes. Vad bytte vi bort från? Vi bytte bort vår pickadoll och så bytte vi bort vår sån här trench mot definitivt antagligen 1000 gånger bättre saker. Sweet, har ju fullt upp också. Verkar som det. Nice grejer där. Oh nej. Shit man, these guys ain't fucking around. Kanske de röka oss eller? Little smoke don't mean shit. Stay close to the vault, watch for the drill. Jesus, Lincoln är brutal. Oh nej. Att jag ser ingenting. Träffa någon. Jag tror det. Sammy had men all over the place. And one of them worked at a cleaner. Ja, det är som det. George Marcano and Lincoln Clay wore on the day of the robbery. Another one was a janitor at the Federal Reserve and he provided a rough layout. The robbery of the Federal Reserve was timed perfectly and none of it would have been possible without the involvement of Sammy Robinson, Lincoln Clay and the rest of the black mob. Galet första uppdrag, hörni. You just come from Vietnam? That's right. I was a Marine in the Pacific. You take it from me. Just because you're home? Doesn't mean you're back. You understand? People around here, they don't get it. Never will. Keep your ass out of trouble.
bil. Sorry I'm late. Got caught up crossing the bridge. Don't worry about it. Excuse me, sir. I'm looking for my stepbrother, Lincoln Clay. You seen him? He used to get ticked off if you were even a minute late. Kiss my ass. There he is. How was the trip? Liz, how this is the first time in 4 years and somebody telling me where to go, what to do, or how to do it? It was fucking great. What's new with the old man? Man, don't even get me started on Pops. He used to pull his head out of his ass. Same as ever then. Brother, you have no fucking idea. Damn, Ellis. She's looking good. Just like I left her. Man, even I know not to fuck around with your cop. Vår bil? Oh my god, ja. All right, come on. I'm ready to go home. Och så andra tider för tiden. Så man bara, allt sådär. Kör man i bilen efteråt, liksom. Så mycket tid. Oh my god, vad coolt. Okej, okay. Så är det map route. Okej. Okay. Sweet, okej, okay, vart ska vi någonstans? Ska vi till Newburg då? Okej. Okay. Sammy's bar, sweet. Och vår bil funkar. Och den startade. Jäklar vad den pilade upp. Vi kommer ju kvar den. Ja, men mysigt nu idag. Fett fint ju. And he goes stand in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you to come strolling up the sidewalk. Det där finns det riktigt att vi kvällat på bilen då. Vi har haft den här typ 20 sekunder. Jag orkar inte. Be fine once he sees you. Man bara vill inte mangla alla människor på gatan, känner man. Okej, kan vi glida förbi där? Jag gillar ärligt att man sitter där och bara, ah, pajade bil så mycket du vill liksom. Och man bara, ja, sånt. Sen när vi körde bankbilen i förra avsnittet, då kör vi helt perfekt, krockar inte över någonting liksom. Och nu så bara, the police attack, kommer attackera ifall man gör brott såklart, misstänksam, bryter trafiklagar, känner jag att vi har gjort en del. Okej, okay, blå indikator. Okej, okay, där har vi den. Det är ingen fara, polisen. Oh, det verkar som att de ger oss. Det börjar typ 700 regler redan, alltså. Det är liksom lugnt. Det är ingen som ser det. Typ så funkar det i tv-spel. They call and ask me if I want some. I say sure. Free money as far as I'm concerned. Anyhow, a month back, Marty drops me a line and says they're moving into heroin, that they're looking for a partner down around these parts. Can't imagine Sammy was too keen on that. Lite väl snabbt. Jag har told him about the weed. That ain't coming to nobody. But this, I gotta talk to him about. I ain't said more than three words and fuck it, it's your car bashing up all you want. Ja, det är bra. Allt är bra. Anyhow, like I was saying, I ain't said more than three words and he's yelling about bakom bilen. Vi don't need J.F. got my asses and what the fuck am I thinking? Selling dope with kids running around the neighborhood. We ain't selling no dope to no children. Shit, don't play it. Oh, nej. Gillar jag bara att säga någonting. Fucking around the side. That was pretty serious shit. Oh, the down place, down place, down place, down place. Wound up pissing off the wrong person. Got their throats cut. Shit, man, I know what's going on. Jag visste inte om vi skulle sakta ner och bara vara nära polisen längre och bara gasa ifrån den så snabbt som möjligt. Jag hoppas vi gjorde rätt val, alltså. Jag tror vi gjorde det. Jag tror vi gjorde rätt val. Ja, det skulle bli så jäkla fint. Det är så jäkla fint ändå. I don't know, man. George is a cool cat and all, but heroin ain't the kiddie pool. Hey, man, be careful. Inte vi. Definitivt inte vi som... Åh, oh, jäklar, vi tippade vi måste tippa tillbaka det. Nej, kom tillbaks, kom hit, vi måste tippa över det. Sådär, nu blir vi tippade så tippar man över det, jag orkar inte. Det här blir perfekt jämställd, alltså. Jag tar oss ställen här. Hur hoppar man ut? Chris. Första spelet någonsin som vi nämnt att hoppar ut på i, alltså. Bra grejer. Så Sammy's bar, vi är här. Vi snackar om nästa avsnitt, taggad på. Hur som, tills dess, ha det grymt bra. Så syns vi nästa avsnitt av Mafia 3.